Jättebra. Okej, okay, jag ska säga att det blir bra det. Det där fixar vi. Ja. Piece of cake. Oh, I am the champ. Hej. Tjena, tjena. Har du grejerna? Ja då, jag har precis det du beställde, vänta. Fram. Det är från 12 år, så var försiktig. Vad fan är det här för något då, bara? Ja, sugtabletter från 12 år. Det här är inte tyngre grejer. Det är det tyngsta som finns, Ipren. 400 milligram. Vad är det för skit du säljer? Ipren. Kom då! Kom då, din jävel! Nu jävlar röjer jag!